Hello, hej. Hej, hej. Jag fick in nya byxor häromdagen. Alla från H&M. Jag fick typ 10 par från H&M eller 11 par från H&M. Jag har använt några redan lite, till exempel bland annat de här Navy Military byxorna från H&M bland annat liksom. Så här kamouflagebyxor. Jättefina liksom. Skönt material. Också liksom byxor från H&M då. I alla fall one pair wearing, one pair piece. Så. Och sen de här också. Lite så här svartbruna, aktiga, liksom leggings typ. Sen sådana här gråbeige med röd, svartvit rand från H&M också. H&M och H&M. Vad ser man? Det är så cool. Och sen så har vi skotsrutiga röda mönstrade byxor från H&M också. Så här har vi dem. Också från H&M, nya in. Liksom. Och sen ett par tiger mönstrade jeans från H&M också. H&M. Så tigermönster jeans från H&M också. Väldigt snyggt. Så här var 4 par. Sen har jag ett par på mig. Så nu från H&M. I kamouflage färg liksom. Yes. Och love strumporna. I love you strumporna. I love you. You love me. Na na na. I love you. Yes, det är så bra. Har vi de här byxorna som ser på mig. Så det var, jag har visat 5 par just nu. Och yes. Det var väl allting som jag skulle visa just nu. Vi har också fått in nyligen och köpt nyligen. Är en sån här stresskudde från Flying Tiger.